Ja, så vi ska snart gå mot Pinchos. Jag börjar prata med trutar här. Då ska vi strunta i Pinchos eller? Vi går och äter på... Nej, men man kan ju välja, du kan ju välja. De har ju såna bufféer så du kan välja om du vill ha typ vad du var för bröd. Men lite popcorn får man ju som alltid. Och jag tog någon, det var någon med passionsfrukt. Ja, vad är klockan? Klockan är 5. Ja, så vi ska snart gå mot Pinchos. Vi ska bara göra en grej med Pokémon bara. Vi har ju bokat bord klockan 5:30. Och det är då står på mig, så det kommer säkert bli lyxigt. Ja, men vi har precis spelat in en Pokémon Go-video. Så det här kommer bli väldigt roligt. Ja, så det får ni hålla. Ni får hålla utkik. Hej, tru. Hej, trut. Hur mår du? Är det gott med glass? Du svarar att det är gott. Ja, jag börjar prata med trutar här. Fru Trut. Fru Trut eller Herr Trut. Då ska vi strunta i Pinchos eller? Vi går och äter på Varberg. Nej, vad säger jag? Vi tar och äter på Subway som är här bakom. Det finns inga problem. Jag är inte så glad i sallad. Nej, men man kan ju välja. Du kan ju välja. De har ju såna bufféer så du kan välja om du vill ha typ vad du var för bröd. Om du var med kyckling eller skinka och ost och det. Ja, bra. Då avbokar jag bordet för en gång. Nej. Nej. Det låter det här varit väldigt ufånigt du hade gjort det. Ja, det hade varit väldigt... Pinchos, nej vad säger jag? Subway. Subway är ju mer en snabbmatskedja. För mig tycker jag bara det är som en mackakedja. Men grillmackor är ju väldigt gott faktiskt. Ja, verkligen alltså. Fast det var väldigt gott med det då och då. Ja. Ja, sist vi var här i december senaste gången. Det var då jag gjorde den tabben. Och det var ju väldigt mörkt ute då. Ja, det var väldigt mörkt. Det är nära skulle. Jag syns inte. Ja. Så. Ja, då gjorde den här tabben faktiskt. Ja. Men det var väldigt kolsvart ute då. Men nu kommer du ha raka motsatsen. Det är jobbigt. Ja. Ja, nu är vi på Pinchos i alla fall. Jag ligger den här väskan. Vi ska beställa lite mat snart. Men lite popcorn får man ju som alltid. Ja, det är väldigt bra. Då har vi precis hämtat dryckerna. Och jag tog någon, det var någon med passionsfrukt. Vad tog du? Jag tog en PC. Du ska testa den här då. Den var jättegod faktiskt. Ja, men jag håller med. Den här var faktiskt riktigt god. Så, den är också. Vad skriver du den för betyg? Från 1-5. Jag ger den faktiskt en 5 faktiskt. För det smakar inte mycket alkohol och det smakar mycket fruktigt. Så väldigt god. Jag ger den 4,5 min. Den var riktigt god. Ja, varsågod. Ja, vi har precis beställt eller hämtat våra mat nu. Visa. Nej, det kommer jag inte gilla. Men här är mina saker. Lite chili cheese, sötpommes, crispy chicken, våra favoriter, originalburgare och en plankstek. Var det en Insta-story där eller? Nej, det här är YouTube. Ja, härligt. Och här är dina saker. 2 crispy chicken och kycklingsbett. Och vanliga pommes. Med den speciella såsen. Ja, då har vi precis ätit färdigt då. Det var jättegott faktiskt. Ja, tog lite längre tid idag bara. Vi tror att det är en sommarjobbare. Ja, men ibland tar det kortare tid och ibland tar det längre tid. Ja, och nu ska vi gå till vårt favoritställe sen i vintras. Nämligen hemmakväll. Men jag beställde en rätt idag som jag trodde jag skulle gilla. Men den kommer jag aldrig beställa igen. Det var baconlindrade dadlar. Ja, alltså jag gillar ju bacon och jag gillar ju dadlar. Men det var bara baconet jag åt. För liksom... Det andra rekommenderar du inte. Nej, för det var liksom... Jag tänkte inte att det skulle vara varma dadlar. Men det var ju det var. Eller dadlar. Ni får avgöra hur ni ser. Ser ni dadlar eller dadlar? Skriv i kommentarerna. Ja, du kan ju berätta att du redan har fått en shiny. Skojar du eller fick du en till? Redan, vad är det? 3-4. Jag var på väg att glömma väskan. Ja, men 3 skulle jag nog också säga. 3 är nog bra ändå. Ja,